Det ska handla om influencers och så är det. redan vid förra valrörelsen. Så, så kom det på tapeten. Margoditz som gästar oss här nu, den här morgonen var väl först ut. kan man säga. Men nu är det fler influencers, exempelvis Therese Lindgren som går in på det här spåret. Mm. intervjuar partiledarna på sin ja. plattform. Och Margot är med oss nu. God morgon! Det god morgon, god morgon. är även Emanuel Karlsten som sitter i sin studio i Göteborg. Välkommen du också! Vi börjar hos dig, Emanuel. Margot, hennes partitempen, avsnitten där, ses ju, har hittills sett mellan 30 000 till 200 000 gånger. Eh, hur ser du på det här nya, relativt nya i alla fall, sättet att möta politiker? Ja, men det är väl bra och ganska naturligt från politikers håll också att vilja bredda eh, sin räckvidd, vilja nå olika publiker. Det tror jag att man ska ta med sig, att det är vad det i, i grunden handlar om. Men sen så är det såklart också bra för för influencers eh, som Margot och Theres Lindgren. Jag såg precis jag fick en, en nyhetsflash om att Flashback forever-podden också skulle göra partiledarintervjuer. Det är väl en, en breddning som sker där det såklart dels handlar om att vilja vara relevant eh, i, i och med att det är ett valår. Dels handlar det om att man vill, vill göra bra innehåll för sin publik och ta ansvar också när man har en stor eh, räckvidd en stor publik. Att, att göra... Att, att guida dem hur man ska tänka inför det valet som, som stundar. Men sen så ska man ju komma ihåg att Allra, eller inte, inte minst, ger en väldigt bra legitimitet för, för, för Margot till exempel. att kunna dra all, samtliga partiledare till sin kanal. Det säger ju ganska mycket. om Margot. Det gör också att hon, hon bygger upp en legitimitet gentemot annonsörer. Det, det ger legitimitet till vem hon är, och hennes kanal och vad hennes innehåll. och så, där. så att Det är en bra säga, affär för samtliga inblandade. Mm. Jag ser som det är nu är inga som helst problem om det inte vore så att partiledarna drog ner på sin närvaro i journalistiska forum. Men det ser man väl inga tecken på? Nej, men exakt. Man får ju nog bara se Det, det är väl inte konstigare att politiker skulle ställa upp i något underhållningsprogram. Eller, eller så. Men det är klart att det har funnits exempel där politiker kan tyckas ha minskat sin närvaro i en, särskild fråga, en sakfråga, till exempel där man då kanske har känt det som att man har känt duckat journalister och så har man satt sig hos någon då som kanske inte är skolad i att, att ställa kritiska frågor eller liksom har, är särskilt insatt i den här sakfrågan. Mm. Och Det är en problematisk utveckling, men det är ju problematiskt för politikerna. Det är ju inte till exempel Margot Ditts fel. Mm. Nej, Tack så Margot, som du nämns här nu så får du hoppa in i programmet. Tack så mycket. Vad va, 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 va är syftet med, med dina möten med partiledarna? Ja, men främst är det att jag har den här stora plattformen att faktiskt kunna använda till att folk ska kunna gå och rösta och faktiskt veta vad de vill rösta på. Så att jag vill framförallt egentligen presentera partiledarna på ett enkelt sätt och göra fler intresserade av mm. politik. På vilket av politik sätt? eller av personen? Ja, men både och. Jag tror att det är en bra inkörsport till att sen kunna söka sig vidare. Mm. Men hur, hur ska man veta då vilket parti som passar en? Och, om det kommer då, de är ju väldigt duktiga på att framföra sina budskap. Och få en att tro det. Ja, men det här gillar jag. Mm. Om man då inte har de här som Emanuel var inne på kritiska frågorna eller ansvarsutkrävande eh, frågorna. Är det lätt då att orientera sig rätt? Ja, men jag, jag tror ändå det. Jag har liksom den, det är grunden för det. Så jag tänker att om man kollar först på partitempen så kan man ju hoppa in här sen och förstå lite bättre. Mm. Vet du att de gör det också? Att de går vidare? Ja, det gör de. Det gör de. Mm. Aha. Ja. Jag försöker slussa dem framförallt till Marcus. Jag tycker att han gör det väldigt Markus. Våran Ja. Yeah. Hur, yes. hur vet du att de går vidare dit? Ja, men jag får väldigt mycket kommentarer. Det är bra engagemang, det är många hör av sig. Mm. Mm. Ja, jag tycker att det, att det finns en dimension... Alltså det är värdefullt också att visa upp partiledare i andra situationer än bara politiska. Mm. Håller, det, det kan ju, de är i omdömesbranschen. och säger mm. rösta på mig. Jag är lämpade att leda landet. Ja, de är ju personer de också. Jag tycker det är kul att få fram vilka de faktiskt är. Det finns ju så mycket av det andra så att jag tycker det är perfekt att man kan ha partitempeln och titta på vem är det faktiskt som styr det här partiet. Man ser ju inte alltid Magdalena Andersson sitta och supergarva liksom. Nej. Och du härligt. har träffat alla men alla inte släppta än. Berätta vilka partiledare det är vi har i Sverige utifrån ditt perspektiv. Ja, men det är, de, alltså det är alla som är aktiva just nu i riksdagen. Och det är ju framförallt då, så det blev ett litet hopp där med Niamco också som var partiledare. Så jag släppte den intervjun och sen så försvann ju hon. Men jag har även intervjuat Johan Persson också. Mm. Men vad är det du har sett? Hur har vi lärt känna dem på ett annorlunda sätt mot vad mm. vi brukar? Ja, men på Youtube blir det ju att de, de måste ju svara korta svar, raka svar och ärliga svar. De får ju till och med en liten pinne ibland så de får lägga upp bu eller bä. Så att de kan liksom inte slänga sig undan mina frågor. Mm. Vi är här. Vi här försöker ju hantera alla partiledare på samma sätt. Vi vill inte ändra på, på sättet vi hanterar dem. Tänker du likadant? Ja. det gör jag. Alltså För mig är det jätteviktigt att vara helt opartisk och att de ska framställas på ja, men, samma sätt allihopa Då har vi ett problem. Har vi ett problem? Ja, din, eller en lösning. Din på. festpolare Ebba Bors vill ju du hylla på något sätt. Eller? Vad är min fästbulare? Ja, Ebba Bush. ni har varit ute på stan hela dagarna. Nej, men jag är helt opartisk, har inget problem med att lämna mitt privatliv åt sidan när i intervjuerna. Och det kan man också se när man tittar på partitämperna att alla blir behandlade på exakt samma sätt. Hur, hur tänker du att du gör det ändå? Hur då menar du att du är opartisk att du lämnar er privata relation mm. utanför inspelningen? Nej, men jag har inget problem med det. Jag tycker att ni också intervjuar ibland folk ni känner och det det löser ni väl bra. Mm. Men det, det är lite olika. Det är det, det Karlsten sa, det var att det är win-win. Mm. Det finns en win för dig också. Mm. Hur, hur definierar du den vinsten? Ja, men för mig är det ju viktigt. Det här tar ju väldigt mycket av min tid, men samtidigt så tycker jag att det är extremt viktigt att liksom engagera mig i sådana av frågor när jag faktiskt har plattformen. Sen är det klart att mina följare tycker att det här är jätteintressant och jättebra. Och jag tycker också det, att, jag tror att när man följer sitt hjärta och gör det man vill i sina kanaler så går det också bättre. Mm. Är det att du är personligt intresserad av politik eller har du tvingats bli det i och med mm. partitempen? Ja, men jag tror framförallt så startade jag i partitempen för att jag kände att det saknades något som skulle vara liksom en bra inkörsport i politiken och enkelt att förstå. Så ja, jag har blivit väldigt intresserad för jag tyckte att det saknades något. Det, jag tror det var Sveriges Radios politiska kommentator som hade en kritisk hållning till det och sa att i, i princip så handlar det om två personer som gör reklam för sig själva. <laughs> ja. ja, gör man inte alltid reklam för sig själv? <laughs> ja, jag, jag, jag bara undrar vad du tyckte? Ja. <laughs> om det. Alltså jag tror så här, Partiledarna kommer ju till studion och de gör ju sitt bästa för att liksom få ungdomar till att rösta på dem. Och jag tror att det är väldigt viktigt också att de faktiskt visar sig i sådana här typer av plattformar för att alla tittar ju faktiskt inte på traditionella medier idag. Mm. Mm. Hur vet du det? Det finns massa undersökningar. Jag tror att det var fyra utav tio som faktiskt tar sin information från sociala medier. Och där, så som jag ser det, så eh, om de väl då går in på min Instagram eller min Youtube och så kommer det upp mycket politik, då ändras ju deras algoritm. Så att sen så kanske de får upp ännu mer politik och kan slussas vidare genom det också. Mm. Och du menar att det är många som inte ens vet vad alla våra partiledare heter idag? Exakt, jag gjorde en undersökning faktiskt på 300 000 där 50 000 svarade att eh, över 60 vet inte faktiskt vad partiledarna heter. Men det här är ju då mina kanaler. Men Johan person är inte så lätt, han är ju så ny. Han är inte så lätt, Nej. vi gick faktiskt inte med honom på stan och frågade folk, vet du vem det här är? Tack, <laughs> Men Det hjälpte ju honom i slutändan. Ja, gjorde det. Och du har spelat in ett avsnitt med honom också. Tack så mycket, Magå, för att du kom till oss. Mm. Idag. Men tack för att jag fick komma.